things that we've been seeing this whole week are completely new to me and so inspiring. It's really hard for me to put things in words, you know, because I'm still in the process. I'm still digesting, filtering everything that happened this week. The biggest glory in humankind, and on the other side, well, you see that there is another reality as well. I don't know where to put things, but everything is moved inside. Even if they are very poor, but they all are confident in themselves, and that's a great achievement for all his life, no? It has had a very changing effect on me that I will treasure throughout my life. Jag är väldigt tacksam över att det här har fallit ut så väl och att alla verkar ha hittat sitt eget vokabulär för vad deras konst är och för vad Sydafrika är och hur de har kunnat blanda sig själv, sina hemländer, sin nationalitet, sin inre känsla och Sydafrika tillsammans och forma någonting unikt för vår vecka här i Sydafrika.